någonting på den om halvmjuker och sånt där då. Ja, ja. Nej, jag skulle ju att jag har varit här och nätet. Har ni ett? Är det där löft för dig? Ja, det är det. Om man förstår det, kan man lika att göra allt. Absolut. Det känns att du landar på en paus. Ja, då. Nu ska jag ta en liten cabgefär. Det här är fyrt. Ja, det tror jag. Inget fullt mind. Funkar det här? Ja, det är ner eller upp? Upp. Upp. That's it. That's it.